Då ska vi se om vi får någon ordning på den här uppgiften. Jag ska bestämma ekvationen som går genom de här två punkterna. Jag börjar med att skriva rätta linjens ekvation. y är lika med kx plus m och k värdet är lika med förändringen i y-led genom förändringen i x-led. Så det här är då y2 minus y1 x2 minus x1 så k värdet då måste jag bestämma vilken är punkt 1 och vilken är punkt 2. Det här får vara punkt 2 och det där får vara punkt 1 eftersom jag har två stycken negativa termer här. Så är det fördelaktigt att välja det här som punkt 2. Här har jag bara en negativ term. Så Då tittar vi på y-värdet för punkten 2 som är minus 7. Minus y-värdet i punkten 1 som är 5. Sen har jag x-värdet i punkten 2 som är minus 5. Minus y var, x värdet i punkten 1 som är minus 7. Så där. Och Här har jag då minus 7 minus 5 som är minus 12. Här har jag minus 5 minus minus. Minus minus är plus så det blir minus 5 plus 7 som är 2. Och Ett negativt tal delat med ett positivt tal det blir negativt. och 12 delat med 2 det är 6. Så svaret är minus 6. Jag skriver om räta ekvation där jag byter ut k mot en minus 6. så y är lika med minus 6x plus m. Sådär. Och Nu så väljer jag att sätta in ett x och ett y-värde i den här och räknar ut vad m är. Och Då väljer jag punkten 1 eftersom här har jag en negativ och en positiv. Det är enklare tycker jag än att använda den där punkten. Men båda punkterna fungerar Lika bra, så det spelar ingen roll. Men vi sätter här då y-värdet där. är 5 är lika med minus 6 multiplicerat med minus 7 plus m. Ett negativt tal multiplicerat med ett negativt tal blir positivt. Så minus 6 gånger minus 7 är plus 42 plus m här och där har jag femman. Sedan får jag ta minus 42 på båda sidor. Så får jag minus 37 där och lika med M. Så M värdet är minus 37. Så min räta linje blir då eh, K värdet minus 6 gånger X minus 37. Så svar Y är lika med minus 6 X minus 37.